såklart vidare till vår andra tävlande. En stor applåd för Tobbe Ström! Oh, jävlar vad taggad jag på Facebook. Tobias heter jag då, det är bara förnamnet. Ström är mitt efternamn då, om det kan vara till någon ledning för er. Jag har med spänning på den här kvällen faktiskt. Vi får se om... Ja, vi har ju fått kontakt nu, känner jag här. Är det någon tjej här nu som redan känner att fan, jag vill ha Ström i mig, så... Men alltså, fan, limma inte på mig om du har pojkvän, då sitter vi båda i klistret, så att... Ja. Fan, jag är jävla väl lätt godare. Ta gärna bilder här. Jag tappade mitt Nintendo i golvet. Det gick i 8 bitar. Har ni också märkt att det är något på G mellan bokstäverna F och H? Finns det asiatisk pizza? Ja, panpizza. Om jag var tvungen att bestämma färg på min tv-tidning så skulle jag ta blå. Om ni får snyggt mellan vägg och tak, använd er en list. Anställd på Apple ska ställa upp i OS. Ursäkta, min... Ursäkta. Min iPhone har fått spela Angry Birds. Ja. Jag tappar rösten här. Om jag tappar den så hämtar den igen och så lägger ni den på mig sen. Tack så mycket.